Den gnisslar lite den här dörren, då får man ordna. Mm. Bort lite kobbel här så. Mm. Så, hur går det för? Jo, vi ska ordna ett tak här tänkte jag. Ja, taket fixar jag. Jag håller på att experimentera med olika. Ja. Men det är just den här som, jag vet inte om man ska expandera eller någonting så att det ändå blir snyggt. Ja. Om man ska sänka dörren och göra en längre trappa, men jag vet inte om det blir snyggt för att gå liksom ut i trädplantagen här. Mm, jag tror på att kanske lite felplacerat kanske ha en trädplantage här. Ja, jag hade inte mycket mer utrymme. Jag börjar bry ut mig rätt rejält börjar jag göra här så att. Okej. Okay. Jag har ju massa jordgubbar och skit här borta. Mm. Jordnötter framförallt. Men vi kan titta om vi kan göra någonting av det. För jag skulle nog vilja göra det lite längre ut i alla fall. Ett block längre ut. Okej, ja. Nej, men det, jag tittar på... Eller du gör som du vill. Det får bli ditt lilla projekt här. Hurra! Så ska jag fundera på vilket förbannade trätak jag vill ha här. Jag hade ju, alltså, det hade varit kul att köra samma som i detta rummet. Men eftersom jag bara ska förvara träsaker här inne. Så vill jag ju nästan ha trätak, eller ska jag köra samma egentligen? Jag har ju träväggar och trägolv så att det blir ju ändå lite annorlunda. Mm-hmm. Ja, men det gör jag fan. Nu ska vi se här. Har jag block i block? Japp. Jag har kislar. Cobblestone brick heter den. De ser likadana ut de här. Ja. Detailed cobblestone brick där. Den jag har på, ja. Så! Kan man jag tänker inte titta nu förrän du är klar. Okej. Okay. Man kan inte göra trappor av något av de här kisslade. Men om man kollar typ, om man skriver ett chisel, så finns det massa olika trappor. Typ limestone stairs och sådär skit. Mm. Och då har de lagt ihop även sådana kisslade block. Okej. Okay. Ser det ut som. Chisel och whistle. Och det är vad man kanske inte kan göra av vissa. Vi hade behövt hitta någon bra. Varför kan jag inte sätta där? Den försvinner. Är du för långt upp kanske? Eller nej. Långt ifrån. Ja, men den dök upp och sen försvann den igen. Mm, spöke. Ja. Ghostwood, det är det jag letar efter för att kunna bygga om mitt hus. Ja, just det. Ghostwood. Jag ska se cobblestone. Nej, de kan man inte göra trappor av, nej. Jag har nog så jag kan byta ut en av våningarna nu. Men jag vill ju byta ut båda våningar. Uh-huh. Nej, jag tycker att den passar så bra med sten. Och. Nu fick du en sak i händerna. Åh, trevligt. Tack, tack. Man vill ju ha en cool trappa faktiskt. Inte bara en vanlig kobbeltrappa kanske. Ja, jag har ju en stone brick stairs här innanför för att det matchade väggen där. Ja, ja. Mm. Och att jag har en sådan vägg där, det är för att det skulle vara snyggare här utifrån. För att kunna göra något litet mönster med. Ja. Attans, så kan inte jag gå ut längre åt sidan här. För det är cobblestone här i vägen från trädet där då. Mm. Ja, det är det som är. Men jag vet inte om man ska expandera hela, men fan vad jag missar. Expandera hela trägrejen lite ut. Ja. Bara dörta upp lite och ja, jag tror att du får flytta lite grann i alla fall. Undrar om man kan göra någonting av de här fluorite crystal som man brukar få ibland. För såna har jag så jävla mycket av som jag inte vet vad jag ska göra med. Så här fick det bli. Okej, där är några träväggar och där är trädgolv. Så det blir ju lite trä då i alla fall. Det är ju en källare så då skulle det vara lite stenar. Men då får jag väl derp-derta. Derp-derpa, ja. Derp-derta lite. Nu ska vi se hur mycket dirt har jag. Så. Tar vi bort dem och så tar vi dem där. Limestone hade ju lite av, ja. Det kan man ju trappa av. Så, men om jag flyttar allting expanderar två block ut typ. Det borde ju göra en del. Räcker det för ditt projekt? Två block här då. Ja, vi ska ta dit. Ja, men då hamnar den enda här kommer trädet och eller den här plattformen och vad då istället. Mm, jag kommer titta. Då blir trädet där istället. Ja, då blir det ju en jord. Här blir det ju jord. Ja, går det bra så kör jag gärna på det. Mm. Så. Kan vi få de, vilka var det du hade? Där. Nej, men då river jag trädet när jag har ja, okay. Lagt lite jord här. Så.
lite. Det blir en del. Nu är det så att jag kan ju ingenting om byggen egentligen. Så att det du anlitat nu är, har ju egentligen inte licens för det här. Desto roligare. Vänta, är det natt nu va? Ja. Tänkte, jag har satt en jävla massa facklor överallt. För att det inte ska komma någon monster. Ja. Man vet aldrig. Mm. Jag har ju sån här night vision. Så jag... Ja, du tänker inte på det. Nej, exakt. Det var... ja, nej, jag har, gör det som monsterskydd. Mm. Mm. Så varför lägger jag så manuellt istället för bara springa? Manuell! Oj. Det blir ingen bra. Du kommer flytta ut alla träd då? Ja. Mm. För att de får inte vara för närmare varandra. För då rivs inte hela trädkronan när man hugger ner dem. Det. Så är det faktiskt. Har jag märkt. Och det är rätt skönt också. För de träden som står här i detta hörnet till vänster. Mm. Som jag är under nu. Mm. Den är det inte alltid. Jag vet inte varför. Här är ingenting här. Men bladen brukar inte rivas på den sidan alltid. Nej. Fast de inte är innanför. Men det är därför jag har tagit bort staketet här. Jag hade staket här innan. För att se om det var något sådant. Men nej, det var det inte. Icke sa det icke. Nej, for fan man. Då ska vi se. Då hade jag nu behövt in och hämta lite mer staket faktiskt. Jag hade behövt lite mer limestone, märkte jag. Limestone. Har jag något sådant? Så knappast det. Staket har jag gott om i alla fall. Fan, jag börjar bli fult här nu för jag slänger ut en massa saker. Vad säger du? Är du full? Jag är full! Limestone. Jag har ju inte så jättemycket random saker. Jo, limestone har jag en stack och 13 till. Aha! Trebalans! Tar jag med mig ner till dig. Mm. Vad vill jag skulle hämta? Det var staket bara, det har jag nu. Brrrt. Brrrt. Och så gör vi en... Sådär. Oh, tackar. Varsågod. Det var den. Ska jag riva staket. Sen får jag ut och leta efter får och kor sen också. Upp, där är en zombie. Mm, men han kan inte komma upp hit. Det finns ju massa får i den här skogen som är massa färger. Eller kor och grisar menar jag. Kor. Kor och grisar. Får har jag sett en... Ja, men kor och grisar finns det ju. Det, alla de här tre djuren finns ju i de här skogarna med massa färger. Ja, just... Kan kor och grisar lite, har inte sett så jättemycket av. Kan vara lite utrensat dock i de här regionerna. Ja, men... jag märkte det. Ni körde igång lite tidigare än mig. Jag var inne och spelade in ett eller... Ja, jag spelade in ett avsnitt tror jag bara. Att nu har vi bytt server. Woho! Mm, okej. Okay. Och sen... hej zombien! Jag kan inte komma hit. Nej, jag kunde komma hit. Vad fan? Jag tror jag får riva det här lilla trädet. Han var ett litet träd han klättrade på. Ah, oh, vilken jäkel. Han var smart. Mm. Fan, smarta zombies. Så kan vi inte ha det. Nej. De ska bara... Så ja. Nu kan han inte komma hit. Det är gott om vanilj i alla fall runt oss. Det är bra. Ja, jag har inte börjat så mycket med vaniljen. Ja, här är jättemycket här mellan våra hus. Ja. Det är bra. Vad är, men det är till maträtter då? Ja, jag tror det är från samma mod. Så att, just det. Då ska vi se här. Då är det väl bara att göra så här. Bara vända. Fan. Vända på det typ. Prusigt höll på sig. Så, då ska de vara... ja, men det blir det ju. Så. Så här. Och sen är det... sådana. Jag ska sitta här. Så, där ningen. Då ska du ha... trädet där, känner jag. Ja, det blev ju... Nu ska jag säga. Jag hade till bort... Vänta, jag ska det så ut där under. Jag hade till bort dem, ja. För att, ja, precis. Mm. Kolla här, det bara jag så här. Vänta, jag ska bara riva dem. Däng, däng. Jag river tre här, ska vi se. Det är liksom bara att riva dem och sen sätter man... Ja.
så här istället. Mm. Fast jag kanske ska gräva bort jorden först. Exakt. Blapp, oj, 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 oj. Så. Så då utnyttjar man och återanvänder ena väggen. Nej, men så. Det är precis som i riktiga livet. Ja, precis. Fusewood är inte så jätteglad över att hugga ner, får jag säga. Nej, den är dels en hård. Och dels sprängs den ju. Den sprängs in i helvete. Ja. Så, jag hade inte flera sådana stenar. Jag tror att du kan ha fått upp en del där. Ja, jag har massa cobblestone på mig också. Ja, men vänta. Jag har så jag kan kissla förresten, för jag har någon annan sort här. Mm. Som jag kan bygga om. Jag tar det dem. Jag har en stack sådana på mig nu i alla fall. Jag hann före. Ja, det gjorde du. Så, och sen kör vi likadant här. Ska jag hjälpa henne hugga ner träd här kanske då? Ja, jag kan ju slänga upp någon provisorisk, så att det tar för mycket. Provisorisk kista och lägga allting i. Ja. Eller det ska in i skåpen här nere sen. Så det kan, om du slänger in det någonstans bara, så kan jag sortera det. Kan blåsa bort dina löv, så får du ju massa sådana där saplings. Tror de ramlar ner sig själva nu. Ja, det kanske de gör. Har du gjort kanderade äpplen än förresten? Nej, det låter gott. Ja, det är jättegott. Jag har inne i mitt kök. Aha. Smaskigt, var det riktigt smaskigt. Då gör man karamell och sen ja. Sätter man ihop äpple och pinne och jag brukar inte behöva äta karamella. Så mycket, för jag har ju sån här automatisk hungergrej som sen känner jag att jag är hungrig och sen trycker den in jordgubbar i käften på mig. Jag äter för att det är gott. Ja, det kan man göra. Men jag blir aldrig hungrig för att jag har den i dräkten. Jaha, okej. Okay. Fan, det börjar gå segt för högerhanden redan. Jag var och körde lite blodprov innan idag. Okej! Okay. Blodprov och blodtryck tog jag, så blev det lite... Jag gör alltid det i handen. Ja. Här har vi fusewood förresten. Skit, väntar jag med det trädet. Jag går alltid uppifrån för att då fångar skorna en del om man har såna här stötsäkra skor. Jaha! Bloodwood, det är någonting som är hårt att hugga. Ja, det är det nog för mig. Eller Jesus. Med vanlig yxa. Ja, det tar det. Ja, jag kör stenyx. Nej, vad har jag nu? Någon gick snabbt med handen yxa. I alla fall. Bloodwood? Ja, jag gick jättesnabbt med handen. Varför gör du så... Varför tar du längre tid med yxa? Jag vet inte. En del tar längre tid och en del... Det måste jag testa. Går jättefort. Alltså, med, nej, min vanliga... Jaha, ja. Fan, med robothanden. Hej! Robothanden. Där ser du här. Denna kanten, ser du det? Ja, vad konstigt. Ja, jag vet inte varför det blir så, men det... Blåser bort dem så. Ja, du hade en sån. Mm. Och så är det den här, om du tror det är vanlig... Det kan vi i och för sig. Så du ser vilken det är som kan bli ghostwood. Mm. Grey sapling. Mm. Där finns ju lite olika nyanser av dem också. Jag hör... Nej, det är jag som tar... Ah, fan! Så. Ja, men det var, du kan ju sätta upp det här prydnadsstaketet här igen. Så. Ska vi se här. Prydnadsstaket. Ja, men titta där. Ser man på. Jag ser goddag då. Jag ska ju byta ut allting i olika färger och sådant. Och göra staket och allting. Allting trä ska inte vara original om man säger så. Ja, okej. Men det får ju... Det är sånt man gör lite då och då. Rubber sapling hade där, ja. Ja, det är vissa som blir fel, eller vad man ska säga. Ja, skumt. Oak och rubber är det väldigt ofta som det blir av de här träden. Mm. Sen är det ju vissa som blir det ifall man ska, vad heter det? När du ska extrahera trä från den, alltså göra trä och trädet. Ja. Så blir det oak även om det heter någonting annat. Just det. Och det är också lite... Skumt och synd och trist. Tråkigt. Ledsamt. Klåt dig! Så, och så brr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 
Hej, tjan, hopp, tjan, faller, allra. Jag såg det. Jag jagar dem. Jaha, ska vi köra Fusewood eller? Ja, alltså jag tar med det för sist. det skulle jag höjt volymen innan dess. Ja, nej, de här är det som blir great. Jag vet inte om du har sett Ghostwood, hur de blir. Ja, de är jättevita va?
Ja, fast på ett lagom sätt. Jag ska se, jag har, det ska ju flyttas ner här sen, det som jag har här uppe. Om jag tar en, här har jag kraftigt så fint fullt, att du verkligen så. Har så garderober liksom. Så bra. Jag har fullt i min inventory. Men en ghostwood, om du tänker dig, vi går ner, vi går ner i källaren här så du ser hur det blir. Om du tänker dig golvet så här. Okej. Ja, det mattar ju sådant också, så det blir inte så där överdrivet. Det är inte som de här chockrosa som där är för något någon grej. Nej. Ja, heter de? Det är ju eukalyptus som blir rosa. Ja, de blir ju riktigt, riktigt rosa. Nej, så ska jag då få vara färdiga plankor och trä. Jo, det var det vissa här. Om du kollar i kistan som är här uppe på våningen ovanför. Mm-hmm. Eller här uppe. De, om man ska göra trä av dem så blir det vanligt trä eller... Där ligger någon rubber, ser jag. Så blir det nog vanligt trä eller, alltså de blir ofärgade, det blir alltså oak eller och sådant. Ja. Så därför så väljer jag att ha dem så, för att då kan vi bygga någonting av dem så istället. För de har ju, de är ju... Men den, ja, nu ska se här. Men du ska alltså fylla hela golvet här med ghostwood, är det? Ja, golvet och taket. Och taket också, okej. Okay. Ja, det kommer bli ett par. Det blir en del, ja. Lite, lite kistor sen. Men det kan jag har tio samplister här om du känner för att ta dem. De har vi här uppe så länge. Mm. Den här regnbågssäpling. Jäklar vad den tog mycket mark också. Jag fick jag som hade byggt sådana stenar runt. Ja. Men det tog också ett par dagar för den att växa till. Ja, gör det verkligen det? Man kan väl... Här har du lite gott. Smått och gott. Åh, oh, här ser gott ut. Är det choklad jag ser? Ja. Vad gott. Och där har du de klubban också. De äpplena. Caramel apple. Det bara rinner om den. Det är gott. Det är så här lite jag har testat fram för att... Och det är en pinne och ett äpple. Jaha! Ja, pinne, äpple och karamell. Karamell ligger ett av... Här, skåpet längst upp till vänster. Ja. Där har du karamell. Där är karamell. Apple jelly och... Ja, man, med, ja, man smälter socker där. Ja. Så det är väldigt lätt att göra dem. Mm. Det ser man. Mm. Vad är det här för stol du har här då? Det är min läshörna. Aha. Det var ett hörn innan jag byggde ovanvåningen. Har du något man kan läsa här då i bokhyllan? Ja, det hade du. Ja, det är mest, Terry Pratchett och David, vad heter han? David Eddings och Douglas Adams står där. Pratchett är han som gjorde Discworld då? Ja. Oh, det ligger förresten för er som har Spotify heter det inte, vad fan heter det? TV-grejen. Varianten. Netflix. Netflix, ja. Där ligger faktiskt ett par avsnitt filmatiserade av... Alltså, del av hans böcker filmatiserade nu, så jag. Jaha! Discworld-böckerna. Ja, för det gick ju på tv förut när jag var lite vårdsvis barn. så gick det... ja, på, om det var fyran som sände, tror jag. Discworld. Den tecknade. Ja, det kan jag. Tecknade jag. Detta är filmatiserade, så alltså otecknade. Ja, coolt! Ja. Med massa kändisar i alla för att folk älskar Discworld. För det handlar ju om döden här för mig, den här serien som gick. Ja, det kan vara Mort, kan det vara. Ja, han gick med i Främlingslegionen, vet jag. Ja, ah, okej, okay, ja men det är då han ska... Ja, men det är nog Mort för att han tar in en lärling och så ska han lägga av. Ja. Han vill inte vara döden längre. Nej, det är just det. Han har tröttnat. Och så låter han sin lärling ta över typ helt... outbildad och som heter kan någonting och så blir det massa kaos som vanligt. Ja, det är riktigt brittiskt där. Ja, alltså du älskar döden för att jag läser med hans röst alltid när han när han ska jag hör den här bara det är jag som är döden. Så låter det. Han försökte dricka sig full i något avsnitt. Fan vad jag skrattade. Det gick ju inte så jättebra. Ska se, jag har ju Netflix öppet här. Ska vi titta. Oh, har vi glömt att... Jag tror det är Color of Magic som jag såg av en slump. Men det ska finnas fler. Det är Color of Magic, ja, precis. Vad fan la jag in alla saplings nu? Det gör det kanske. Så det är baserat på en Terry Pratchett-bok alltså? Ja. Är det någonting att ha då? Oh, det är jättebra den. En av de första Tim böckerna. Tim Curry! Ja, jag ska se den. Ja, det är en av de tidigare böckerna. Mm. Är det som är filmatiserad. Jag älskar Tim Curry.
Jag har på DVD har jag importerat ett gäng av hans böcker. Jag har inte hittat dem i Sverige, så jag har fått importera dem istället. Ja, ja. Men där, jag tror det är 3 eller 4 filmer som är filmatiserade. Mm. Sådär. Men de är klart värt det, får jag rekommendera och se dem. Color of Magic. Ja, det ska jag ta en titt på. Heter filmen för jag. Vad fan ska jag göra? Ska jag byta ut den här också, denna väggen, så det blir jämvikt? Ja, det här måste ju vara likt, ja, exakt. Då måste jag göra hela vägen hit här också. Ja, om du orkar det, men det är ju... Ja, ja, men det är sånt jag pysslar med. Mm. Så, och sen har jag återplanterat. Jag såg, här var någon som har varit och plockat en del kokos utan att sätta nya. Ja. Fattades en del. Det kanske var jag. Ja, jag är sån att det gör absolut ingenting om folk plockar saker av mig. Men alltså, det är ju bara att sätta nytt. Ja, plantera nytt. Ja, jag för mig att vi gjorde det när vi skulle börja på vårt kök. Då tog jag typ en planta. Ja, nej, ta hur mycket du vill. Det är, ja. För att jag, varannan vecka är jag inte inne alls. Så då bara går det till spill då. Så det bara står där ju. och sen här har jag lite... Här är ditt bomullsfält va? Ja. Utan arbetare, för att ja, det kändes som... Nej, det är ju inte särskilt PK. Sätta en golemarbetare att plocka bomull, det är inte politiskt korrekt. Ja, det skulle jag vilja ha faktiskt. tomater och majs och grapes och cucumbers och blackberries och raspberries. Sweet corn, är det gott? Sweet är det. Sweet corn. Väldigt söt majs är det. Ja, kan man göra något kul med det. Man kan göra magical food, ja. Ja, det är många som är magical crops, hör de till. Jag har dem ändå, bara för att det ska vara snyggt här. Jag använder inte dem. Nej, precis. Jordgubbarna används faktiskt till vår också. Jordgubbarna är bra mättnad och så. Det är bra mat. Okay. Det är typ den jag äter nu. Men den är till agriculture också, för du kan göra chokladdoppade jordgubbar. Aha! Kan du? Så att det är någonting också jag ska dra igång här. Jag tänkte spela in lite South Park innan jag hoppar in. Sen ska jag hänga hela kvällen här, tänkte jag bara. Ja, jag ska spela det sen. Jag ska köpa det någon dag. Ja. Det är så jävla roligt! Ja, det verkar ju som fan. Det ser ut exakt som serien. Så det... Ja, det är länge sedan jag skrattar så mycket i någon serie som jag gjort. Det kanske är Postal 2. Postal 2 skrattar jag mycket också i den här expansionen. Ja, just det kom någon. Ja. Det är ett ställe där man ska slägga ihjäl kossor, så kastar jag den efter en kossa istället för att slägga han. Mm. Och den fastnar i arslet på honom. Ja. Det var, jag vrider om jag skatt fortfarande sen. Men nu får vi inspektera här. Ja, det går ju att gå i liksom. Ja, man kommer ner nu. Den når ju de här, men ändå inte så att... Oj, jag har glömt den där. Glömt den. Jaha, där. Oj, vad hette de här? Det var limestone, var det? Någonting limestone. Mm. Kissel står det bara på dem, de har nog kisslat. Ja, det ser ut igen där. Men det är den där, ska vi se. Åh, hej! Oho! Där, du kan få tillbaka dina limestone förresten. Ja, tack. Har jag plats till om jag... Det hade jag. Ja. Jag aldrig så här fullt inventory som jag har nu. Mm. Behöver du mer koppel eller något? Nej, det är väl... En del. Jag har inte så jättemycket, men det är sånt som ni ofta slänger, så att jag får väl börja göra så att jag går in i era hus och, ja, och letar sådant när jag behöver. Oj, au! Ja, det var du. Jag kollar direkt bakåt. Zombie! Du har 32 stackar i alla fall. Det är... Ja, ta sig. Mm. Ta sig i baken. Ja, nej, det är de här Ghostwood som jag ska få. Jag tror att jag kan ha... Så att det räcker till att byta ut taket här. För jag tror det kommer bli en jävelsk skillnad. Jag måste göra några stycken bara för att se hur det blir här. Mm. Fan, hade jag inte några i det? Jag gjorde 3 hål, va? 3 hål, ja. Fan, jag har inte plats nu. Jag hade 2 stycken. Nej, men det kan bli tufft. Det kan bli riktigt tufft. Nam! Ja. Nam! Och sen... sen är det ju golvet här som... det ska ju vara lite annorlunda i köket. Så, men jag funderar på att lägga mattor istället. Mm, det finns jättesnygga carpets i det här. Ja. Som, jag vet inte om du har sökt på dem, carpet. Så. Nej, men, så här, turkiska mattor typ. Ta en kaka i burken så. Ja. Så får jag väl tacka för att du ville vara med lite och leka. Nom. Tack så jättemycket för den fina trappen du gjorde. Ja, det var så lite så. Det var svårt. Det var svårt. Det är jag som är designern kanske, men ja. Ghostwood. Ja, nej, det blir nästa projekt, men det kommer jag göra off-cam. Ganska så omedelbart efter vi har slutat spela in. Gör vi inte för att du ska spela in South Park, men skitsamma. Ta ett lugnt. Ta ett hårdrock. Ja, hej då! Hej då!